Say my name. Oh, you smell. Jag kom lite bredvid där. Man ska lura alla barnen att de ska få sticka av skeden. Utveckla. Jag förstår inte vad du menar riktigt. Vilka barn ska du lura till vad? I pull faster than my own shadow. Du får nog sluta dricka kolbjörn nu här. Full. Vad fan har du fått dig för? Har du varit på något sånt ställe? Har du inte det? Ja. Har du det? Traktorpullen, du vet. Svara full pull. Jajamän. Skratta nu. Nej. Jag var mer såhär, traktorer. Inte på det bra sättet att traktorer, utan mer såhär. Du såg ganska astonished. Ja, astonished. Ja, ska lura dig och slicka skålen nu, eller vad sa du? Nej. Suga skeden. Jag börjar lyssna på texten. Så kan du tillåsa dig själv då. Jag har förberett en lite. Så, nu ska vi se här. 175 and 40 minutes. 40 minutes är jävligt länge. Ja, vad tror vi nu då? Jag tror en förbannad orsaka. Så. Jag bulkar det.